What's up allihopa, välkomna tillbaka till en ny Captive Minecraft-video. Det är avsnitt 2 och i förra avsnittet så började vi på med lite monuments och vi saknade lite clay. Det är det jag har gjort sen senast. Jag har hittat väldigt lite clay. Och nu har vi gul, så vi kan börja med det i detta avsnittet. Jag har även satt in mina kor i en liten pen, vad fan det heter. Börjat odla, farmat lite träd. Det är typ det jag ut. Jag har även satt på mig en hjälm och ett par skor. Så där har ni det. Nu ska vi ner här. Vi ska ta den gula. Bip, bip. Bort. Så ja. Och vi får inte world border för det. En katt. En ocelot, vad fasiken ska jag göra med den? Och ett får. Och spectral arrows. Alright. Alright. Lite organiserat har jag. Men väldigt lite. Frågan om det är värt att göra en shear. Jag vet inte. Är det värt? Jag råkade döda en ko också så vi klarade en achievement. Cowtipper. Harvest some leather och breed two cows har jag gjort också. Så det har kommit vidare. Baka kaka. Vi ska göra bread. We trigger milk and eggs. Så att just nu tror jag inte vi har så jättemycket att göra här uppe. Nästan bättre och gå neråt. Se var vi hamnar. Jag har inte låst upp någonting här va. Den kommer jag inte åt. Vi har lila eller vad det är. Bör ju vara lila. Hoppa. Oj oj oj, vad mycket creepers. Okej. Okay. Vi sätter igen. Okej, slår vi. Fler creepers. Nej, gick inte. Det är lugnt. Vi är inte döda i alla fall. Halva världen borta. Och någonting så är det lagat. Fortsätter vi neråt. Ja, men det var helskotta då. Det börjar ju bara detta avsnittet, hör ni? Det är ju det negativa när man har dratt upp gamman för att man vet inte hur det är riktigt överallt. Här har vi en spawner. Sätter vi igen så drar vi detta hållet. Pro moves. Håller på att spränga mig själv hela tiden. Jäkla creepers. Vi drar vidare neråt. Jag får se var vi hamnar någonstans. Här var det jag hittade lite sån här. Clay. Det sista jag behövde. Men här känns lite jobbigt att ta sig vidare tycker jag. Vi kanske
Dra hitåt, rätt ner istället. Klipper vi vattnet. Jag vet inte vad man ska ha en sponge till om du ska vara helt ärlig. Undrar var vi har skelettet någonstans. Här hörde vi skeletten. Kan det vara en spawner här med kanske? Det kändes som han kom från en spawner. Det verkar som att spawnersarna kan vara gömda också. Typ en fake-kista. Designad för att döda mig. Kompass vet jag inte heller riktigt vad vi behöver till. Där har vi en kista som vi inte kommer åt. Lite mer clay. Åh, vad mycket iron. Det hade man velat ha. Jag vet ärligt talat inte vad jag gör just nu. Så här är det bättre. Se om det är rätt för. Iron till exempel. Det var mer iron så vi lika bra ta sönder allt. Det låter ju som det är. Är det här något här kanske? Jag tycker inte om gravel. Här var en spawner. OP. Den här vet jag i och för sig inte om vi behöver. Vi gör så. Slipper vi den jäken. Men var är det? Det är lava ditåt. Hardened clay, ingots, mer clay, music disc vet jag inte om jag behöver till något. En gömd kista där med, vilken tur. Pumpa pie, clay, raw beef.
headshotar mig där. Och mitt HP. Vill hila upp lite. Stringer bra. Kan stanna där. Vi plockar lite mer clay. Ska jag försöka ta mig ut härifrån med. Här nere är ju faktiskt rätt bra till att göra en nether portal. Torch spam deluxe. Kör vi på också. Vi ska se om vi kan blocka av dig, för dig vill vi inte ha att göra med. Och inte er heller. Den där vill man ju komma åt, fast inte just nu. Farligt nu. Oh, så ser vi den också. Perfekt då. Kom inte här nu. Han har inget HP. Ja, kött. Kött. Varför? Och så 28 creepers med. Jag orkar inte. Jag måste hämta min gear. Sluta jaga mig. Där var han. Vi skiter i han. Där uppe, ja, typ. De dödar mig. Du jagar också, din jäkel. Men, han har ju aimbot. Han klappar mig runt hörnen. Det var allt, va? I think so. Nej. Jag vill bara. Jag orkar inte. Ett HP kvar.
Så, ja. Nu ska vi kasta av lite grejer. Det står vi där. Block. Music disk, visst. Jag hade jäkla en biff på mig också. Alltså. Den. Den. Pumpa lägger vi där borta. Den slänger vi in där. Pickaxen där. In med det. Ja, den hade gått sönder redan. Det där. Började likna. Så. Golden nuggets vill vi gärna spara också. Då vi bone meal skiten ur de här alltså. Får vi göra det? Så kan vi göra bröd. Vi kan också breeda våra kursor. Vi kan göra massa goda grejer helt enkelt. Ja, vi är en jävla ocelot med. Vad gör du där inne? Linger potion of luck. Någon i kommentarsfältet som vill berätta vad den gör. Jag vet faktiskt inte. Han är ju livrädd, stackaren. Solotten. Och men nyss. Så ska vi göra bröd. Och så får vi en till. Mår vi denna? Nej. Inte den. Inte den. Vi har plats. Vi tar bort lite träd bara så att vi ser lite bättre. Men jag tror inte vi behöver mycket mer träd sen än så här. Inte just nu i alla fall. En till. Det är ju eventuellt för att göra fler inhägnader till typ den här rackan som springer runt här borta. Saplingsdenden slänger vi in här så länge nu då. Det är sjukt bra att kunna breeda. Vi gör en chestplate i alla fall. Sen kan vi inte göra byxorna. Jo, det kan vi. Frågan är, behöver jag det till något annat? Ja, flint and steel. I så fall. Och då har jag inte råd, va? Nej, en kort. Men det löser vi lite senare då, va? Den slänger vi in där. Den behöver vi inte. De lägger vi där. Faktiskt ta. Gör lite extra torches. Måste lära mig att lighta upp allting som jag gör. Släng in den där så länge. Nu frågan. Ska man ta sig till den nedre kanske? Behöver vi en bucket? No.
Kompassen, ja. Den lägger vi in med. Jag vet inte vad vi behöver till. Iron lägger vi in också. Det är en chest här. Till någonting. Tror vi gör det i nästa avsnitt, hörni. Vi drar till The Nether. Jag får ta och tacka så jättemycket för att ni kollade på detta avsnittet. Glöm inte tumma upp. Glöm inte prenumerera om ni är nya. Så hörs vi i nästa avsnitt. Ha det gott, hej.